Läskigt. Hej på allesammans och välkomna tillbaka hit till min kanal. Och för er som är nya, välkomna till min kanal. Matilda är jag. Idag börjar jag den här videon helt osminkad och ganska röd i ansiktet. Men det är bara för att ni idag ska få se två stycken olika Halloween-sminkningar. Det börjar ju faktiskt närma sig Halloween. Och jag har ju som en liten tradition här på kanalen att faktiskt dela med mig av två stycken enkla Halloween-sminkningar. Så det är därför jag är lite röd i ansiktet och ser lite, ja, halvtorterad ut. För att jag precis tvättat bort sista sminkningen. Så att häng kvar så ska ni få se mina två stycken Halloween-sminkningar inför 2019.
kan inte resa ragg åt mig. Ja, det är bara jag, jag lovar. Jag är så ful idag. Jag är jätterädd. Så jag vet inte vad det är, det är bara mamma. Jag kan inte skratta läskigt. Ja, det är inte så farligt som jag ser ut.